Nu sitter jag här med Galenskaparna After Shave, Claes och Per. Vilka är egentligen? Vilket är vilket liksom? Ja, det finns vi egentligen inget. Det är två namn som vi har dragits med sedan vi började 1982. Och vi försökte väl ett tag komma på ett bättre namn, men... Nej. Ni behöll båda. Ja, så jag är från ursprungliga Galenskaparna och Per från After Shave. Lite nyare After Shave, jag förstår. Ja. Men vet ni, det är stort för mig att ni är här, för jag har ju vuxit upp med den här musiken och de här tv-serierna och filmerna. Okay. För ni har hållit på ett tag nu. Det kan man säga. Det har blivit, vad är det, 35... Trägen vinner. Ja. Ja, vi har på länge envist gnagt oss fast i underhållningsbranschen. Och fortfarande lika populära. Vi ska ju prata om det om en liten stund. Ni har ju en stor fin scenföreställning i Göteborg som nu kommer till Stockholm. Men ska vi inte kika lite på hur det såg ut när det begav sig på 80-talet? Kolla här. Roger! Ja? Har du tagit emot en blå 240? Nej. Jag hade en sån före, vet du. Hur långt har han gått? 8000 mil. Åh. Då skär växellåda snart. Vad är detta? En utombordare. Den är ju tom. Var är motorn? Saknas det någon? Roger, Roger har en mack i hod. Roger, Roger har en kniv i hod. Roger, Roger har en dröm. Ja, vilka bilder. Hur känner ni när ni ser det här? Ja, det känns som igår. Ja, vi spelar ju de här scenerna nu, så nu är de väldigt bekanta. Ja. Men det är inte innan vi började med föreställningen på scen, så var det ju avlägset. Mm. Det är ju inget man tittar på varje dag, om man säger så. Vi ska snart få höra mer musik. Mm. Vad är vattenpumpen, Gärd? Ja, det är vattenpumpen. Ja, det är vattenpumpen, Gärd. Alldeles strax är ni svarna ställan kvar. Galenskaparna och After Shave här idag, den här långfredagen. Vi ska snart prata mer med dem, men nu ska ni få musik. Det här är Det är vattenpumpen, Gärd. Älskling, hej, det är Edvard. Jag är ledsen, men tyvärr är jag för sena. Älskling, kan du förlåta, men förseningen är inte illa menad. Älskling du, det är bilen, den är död och står här alldeles förstenad. Snälla du, sluta gråta, inte ska du väl på mig bli så förbenad. Jag som sitter här i verkstaden i ett hörn, helt i händerna på reparatör. Det är vattenpumpen, Gärd. Det är vattenpumpen, Gärd. Det är vattenpumpen som har slutat gå. Inte ska vår vackra värld rasa samman, lilla Gärd. För en vattenpump, det måste du förstå. Jag har inte alls kört vårdslöst, jag har tagit det så lugnt. Därför känns det nu så orättvist och tungt. Att du gråter, lilla vän, för jag kommer till dig sen. Jag ska bara byta vattenpumpen, Gärd. Älskling, tror du mig inte? Varför låter du så misstänksam och trumpen? Älskling, jag kan ta med mig, så att du får se den gamla vattenpumpen. Älskling, den kan bevisa att jag inte alls är lögnaktig och lumpen. Snälla, du måste se mig som ett offer för den olyckliga slumpen. Jag som sitter här i verkstaden i ett hörn, helt i händerna på reparatör. Det är vattenpumpen, Gärd.
Det är vattenpumpen Gerd. Det är vattenpumpen som har slutat gå. Inte ska vår vackra värld rasa samman, lilla Gerd. För en vattenpump, det måste du förstå. Jag har inte alls kört vårdslöst. Jag har tagit det så lugnt. Därför känns det nu så orättvist och tungt. Att du gråter, lilla vän. För jag kommer till dig sen. Jag ska bara byta vattenpumpen Gerd. Ja, jag ska bara byta vattenpumpen Gerd. Åh, vad bra. Per Frisell, vi hade alltså Anders Ekdahl på piano ur Macken, scenföreställningen Macken. Claes, det är bara ni som kan skriva en sån här fantastisk innerlig låt om en vattenpump. Ja, kanske det. Ja. Ja, jag vet inte. Det kanske finns fler som kan det. Men det här är ju länge sedan det skrevs. Sommaren 85, jag hade väl tur den dagen som fick ihop det. Men han gjorde det fint. Ja, han gör det väldigt fint tycker jag. Den här succén, den slutar ju aldrig. Den fortsätter och fortsätter. Det är en gåta tycker jag faktiskt. Hur det här har... Vi skulle spela några föreställningar som en jubileumsgrej på teatern i Göteborg. Vi skulle spela Macken då för att teatern fyllde 100 år. Och sen har det blivit... Det bara fortsätter. Så den har gjort ett väldigt bra förarbete i tv-serien tydligen för scenversionen. Men ni blev väl inte förvånade? För jag menar, Macken har ju alltid funnits där. Den här musiken och i olika klipp i sociala medier och så vidare. Per, blev du förvånad över att det var så enormt populärt fortfarande? Nej, jag faktiskt inte. För vi har ju märkt när man är ute och gör konserter så sjunger vi ju de här låtarna. Och det finns ju ett... Man märker att det finns ett intresse hos publiken, ja. Mm. Men är det liksom nostalgin som är avgörande det här, tror du, Claes? Nej, jag vet inte. Jag har funderat på vad det, jag har fått frågan också, varför det fungerar fortfarande. Jag har faktiskt inget bra svar. Det kanske är någon sorts nostalgi att man... Det var någon som skrev i någon recension att det var ett Shangri-La från ett försvunnet folkhem. Eller förlorat folkhem. Det, kanske, ja, det kan ju vara en teori. Ja, det låter ganska rimlig när man analyserar lite snabbt. Kanske en vilsen nutid som vi ändå så var det... Det blir ju alltid som att titta tillbaka till den här lilla oasen om att två bröder som är klientbegåvade kan ha en liten rörelse och verksamhet och ha bokföring i en kaffeburk och det fungerar. Så kan man inte göra idag kanske. Man har mera ögon på sig. Det kanske är någon sorts nostalgi i det. Men för de som är lite yngre då, berätta, vilka är Roy och Roger? Ja, det är två bröder som bor på landsbygden någonstans och har en liten verkstad. Och det är storebror Roy som har startat verkstaden och tagit med sin lillebror som egentligen inte alls vill bli bilreparatör utan har andra drömmar. Men han är för lat och bekväm och oföretagsam för att förverkliga dem. Det kan man säga, som det kan vara ibland. Mm. Så han hänger på sin bror och så har han ett jobb och så är det bra med det. Hur nära står de här karaktärerna dig? Jag vet att du kan liksom ställa om på en millisekund. Mm. Ja, jag vet inte. Nu är inte... Jag vet inte om de står närmare min bror Anders som gör Roy. För jag tycker ju att om man nu ska förklara framgången lite grann så tror jag att han har en väldigt stor del i den. Han var den som hittade den här figuren redan 1983 när vi gjorde en förlaga till Macken i en sketch i en revy som vi hade då som heter Träsmak. Det var Anders Roy för första gången. Och då kände man att jösses, det här var hans livsroll på något sätt. Kände man redan då. Så byggde ni liksom kring det sen? Ja, så kan man säga att jag såg att det här finns en potential. Så då började jag skissa på den här tv-serien och förankra det hos tv-ledningen då på den tiden. Som jag hade lite bra kontakt med faktiskt. Och det var öppna dörrar direkt. De var väldigt tända direkt på den här idén. Mm. Vad tänker du kring det, Per? Om just här, den nostalgiska anledningen till framgång? Jag tror nostalgin bygger väl på att det fanns en igenkänningsfaktor hos alla som har haft en bil och lämnat en bil på verkstad då när serien visades 86. Men den hjälplösheten känner man ju fortfarande när man kommer med sin bil. Om man inte kan något om bilar så är det något som krånglar och så kommer man... Det är fel på bilen och så är man lite hjälplös. Och den situationen tror jag alla har känt sig som har haft bil. Mm. Så att där känner man igen sig. Oh, då är det väl mer... Det är inte så mycket nostalgi som att det är kanske fortfarande en igenkänningsfaktor i
den här hjälplösheten. Det tror jag garanterat. Ja. Publikens reaktioner då? Hur har de varit? För det här är ju, går ju hem i alla åldrar, uppenbarligen. Ja, det är nästan kusligt att när man kommer in på scen så... De säger ju replikerna innan vi säger dem. Och det är fantastiskt kul. Alltså, alla sjunger med i låtarna. Ja, det är någonting vi aldrig varit med om. Vi har ju spelat mycket olika scenföreställningar. Det har aldrig varit på det här sättet. Att de sitter och kan sketcherna eller scenerna och låtarna och ändå skrattar, fast de säger poängen själva först. Och sen kommer de, säger vi den, och då skrattar de i alla fall. Nej, men jag skrattar för att det här, jag var ju med redan första gången förstås. Och det var jag och min bästis då. Det var ju vårt nöje när inte sociala medier och annat fanns. Då satt vi och körde repliker från macken på fullt allvar. Väldigt, väldigt roligt. men hur, jag menar, har ni ändrat det i manusen då? Finns det liksom... Vad består scenföreställningen av som nu gjort succé i Göteborg? Ja, det är ingenting ändrat. Vi har ju kortat lite för att tv-serien var ju lite längre än vad man kan spela på en vettig teaterkväll. Mm. Så det är kortat lite grann, men annars är det ordagrant exakt som det var i tv-serien. Och det kanske måste vara så. Ja, jag så blir publiken jag tror att det var väldigt viktigt. Jag har skrivit av manuset, jag hade det riktiga manuset med mig, och så skrev jag från tv-serien. Så till och med såna här små hakningar, alltså man säger 10 kronor, så man stakar sig. Det är till och med sånt med. Så att det varit väldigt noga. Och sen finns det någon liten scen, en scen som är lite friare som Knut gör, som inte vi har följt. Men annars är det precis som det var. Och det, jag tror att man inte ska kladda i sånt där. Om det nu var bra då, så gör vi det precis så som de publiken förväntar sig att det ska vara. Och då föll det på plats. Och vad fiffigt, man behövde inte plugga in massa nytt manus, Per, eller hur? Ja, och det var rätt långt borta det manuset. Det var ju 30 år sedan vi hade lärt oss manuset och inte använt. Ja, mycket av det har man ju använt, men dialoger och sånt har inte varit framme. Så jättemycket, så det var en del pluggande ändå. Vi gjorde ju detta under 6 veckor 1985-86, och sen har vi aldrig gjort det. Så det är bara några av de här låtarna bara. Med alla scenerna har vi aldrig spelat förut, så det var ju en plugga in igen. Och stor succé i Göteborg. Nu kommer ni till Stockholm. Mm. 11 april är det premiär på Cirkus. Mm. Vad tänker ni inför det då? Är det publiken, det spelar ingen roll var i landet ni spelar? Nej, faktiskt så har inte vi upplevt att... Nu kommer landsorten på besök i Stockholm, utan vi har varit väldigt välkomna oavsett vad vi har spelat faktiskt. Ja. Det var väl första revyn som... Vi hade lite trögt på öppningen när vi spelade 1982 eller 83. Skruven är lös för första. Den gick väl inte jättebra i Stockholm, men annars har allting gått väldigt fint. Precis lika bra som i Göteborg. Mm. Så vi har spelat alla produktioner här uppe på olika sätt, på olika scener. Och nu ska det bli väldigt roligt att vara på Cirkus, för det en rejäl utmaning att se. Ja. Vad blir det efter det då? Jag tänker, blir det fler filmer? Eller? Ja, vi har ju sådana här möten en gång i månaden när vi pratar framtid. Och vi driver ju den här Lorensbergsteatern i Göteborg. Så att det finns ju planer på framtiden, men det är ju inget bestämt ännu. Nej, vi brukar hoppa över den punkten. Nej! Vi är lite rädda för framtiden. Jag vill ha film. Ja, men vi får se. Det finns väl... Vi är ju lite äldre nu och det går lite långsammare. Ja, det spelar ingen roll. Det går ju uppenbarligen väldigt bra ändå. Ja, och vår komik har alltid varit långsam. Så att vi växer väl i den. Claes, Per, det är precis vad vi behöver idag när allt annat går så snabbt. Okay. Ja. Stort tack för att ni kom till Nyhetsmorgon, och tack för all filmmusik också. Tack. Tack.